Fotoboken är ju ett fotoprojekt som handlar väldigt mycket om att låta unga människor berätta om sin vardag, sin verklighet. Och där har det handlat väldigt mycket om att grundidén kom från att vi skulle åka till Argentina sommaren 2006. Och då bestämde vi oss för att vi var tvungna att ha med oss vi ville ha med oss en berättelse och en gåva så här, till de vi skulle hälsa på. Och de var inte allt för rika. Så att vi ville ha med en berättelse om vilka vi var och hur våra liv såg ut. Men när vi gick in i bokhandeln så hittade vi bara väldigt så här, traditionella, klassiska bilder som så här, med röda stugor med vita knutar. Så här, Ikea och hela det här Pripps blå i sommaren. Och det var egentligen där idén föddes från första början. Och sen så tog det ungefär ett halvår, 8-10 månader så där innan jag kom på att så här, ja, men det skulle vara schysst att göra en bok som istället för att liksom duplicera bilden av så här, Sverige och så här, reklambilden av Sverige som ofta ses som en sanning, så vill vi istället så här, skapa och visa de här alternativa bilderna som, eller egentligen de är inte alternativa, men de som sällan kommer fram. Och det handlade väldigt mycket också om att inte liksom att ge tillbaka tolkningsföreträdet. Ofta är det så att pressfotografer åker ut till en förort och har redan en tanke vad de vill visa från början. Och jag tror väldigt mycket om att de personerna som är liksom, men det handlar väldigt mycket om att den personen som drabbas av sitt eget liv berättar vad som är, känns typiskt för dem, istället för att någon annan kommer in 2 timmar och liksom försöker tolka deras liv. Så det handlar, det finns någon slags, alltså fotot har mer varit en metod för någon slags medborgarjournalistiskt projekt. Någonting som var väldigt inspirerande var ju ett projekt i Argentina som jag stötte på med, där unga i slummen lärde sig foto och PH15 heter projektet. Och det handlade väldigt mycket om att de skulle liksom ta makten över medierna och berätta om slummen utifrån sitt perspektiv. Från början så var tanken att vi var 4 personer som skulle fota vår bild av Sverige. Men det kändes väldigt platt på något sätt och inte så representativt. Så därför gick vi in med en så här öppen inbjudan till vem som helst. Så att det var väl egentligen alla upp till 30 som vi bjöd in. Och de som är i boken är väl mellan 14 och 30 tror jag. Ja, kanske inte längre, men det är verkligen en stor bredd från allt ifrån högstadieungdomar till folk närmare 30. Och allt ifrån amatör till professionella fotografer. Och i början fick vi faktiskt inte in några bilder alls. Utan det förändrades väldigt mycket under, alltså vi fick tänka om helt för att vi hade inte satt en deadline. Vi hade inte så mycket PR-material. Inget pressmeddelande. Och vi hade inte gett en så tydlig bild av vad boken skulle bli. Så. Och i hela projektet så egentligen den största utmaningen har varit så här, hur berättar man om någonting som man vet inte kommer att bli som man har tänkt sig. Att det handlar väldigt mycket om att om någonting som har varit väldigt viktigt i det har varit att beskriva processen och inte resultatet, utan beskriva visionen och hur processen kommer se ut och att folk får förtroende i liksom arbetssättet. Och sen så är det ju omöjligt att säga exakt hur det kommer bli eftersom att det beror på dem som väljer att involvera sig. Men i alla fall, när vi inte hade fått in några bilder där sommaren 2007 så, och då hade vi tänkt om ganska mycket. Vi har fixat pressmeddelande och satt deadline och förklarat mycket tydligare hur hela projektet skulle se ut. Och det gjorde ju att mycket bilder började komma in.
Så, men vid den tiden så hade vi ingen koll på exakt liksom hur jobbar man med en urvalsprocess. Och då hade vi inte heller en så jättetydlig gemensam bild av vad projektet skulle vara. Alltså, visst, vi ville göra en bok om Sverige, men i och med att alla kom från olika bakgrund så handlade det väldigt mycket om att senare när vi hade fått in de här 1500 bilderna som till slut kom in, så handlade det väldigt mycket om att diskutera från början så här, vad var målet egentligen? Jag tror att det var över 200-300 fotografer som skickade in bilder. Boken gick till tryck i januari 2009. Så att man kan säga att det tog från att jag började skriva på projektbeskrivningen och vi började jobba, så tog det 2 år. Men det var ju mycket, vi hade ju mycket saker vid sidan om också. Så att det var en ganska lång process om man jämför med vårt senare projekt, som är en konstbok som heter This Must Be The Place. Jag tror den tog 13 eller 14 månader att göra. Och då var allting mycket mer så här. Då hade jag tagit med mig liksom lärdomarna från fotoboken in i det nya projektet. Så här, hur saker skulle organiseras och hur viktigt det var att ha kontaktlistor till alla konstnärer och all information väldigt tillgänglig för alla i projektet. Efter boken var tryckt så kände vi så här att det kändes meningslöst att bara släppa boken och inte ha någon fest. Då hade vi release och visade alla bilder. Och visade även bilder som inte hade kommit med i boken men som fortfarande var intressanta att visa upp. Och det var ju jättespännande, men det kändes lite som ett, alltså det var extremt skönt att vara klar med projektet, men också lite ett antiklimax. Alltså jag tycker att tryckt material är ofta väldigt otillgängligt på det sättet att det når inte så många och det är svårt och det är få personer som, om man inte har tänkt att köpa boken eller inte har någon vän som har den, så kommer man aldrig upptäcka den. Så efter att ha tänkt på det ett tag så kom jag i kontakt med ansvarig för nattgalleriet på Marylebo. Och så bestämde vi att på nationaldagen så skulle vi visa liksom den här alternativa bilder av Sverige. Ja, men visa de här olika typerna av bilder. Och det handlar väldigt mycket om att säga att vi har ingen idé om att fotoboken om Sverige ska vara någon typ av sanning, utan mer att det här är bilder av Sverige precis som vilka andra bilder som helst. Och det var därför det var intressant just att lansera det på nationaldagen. Jag kommer ihåg när jag var på Svenska institutet. Man kan säga att hon jag träffade var egentligen personen som är ansvarig för varumärket Sverige och marknadsföringen av Sverige. Jag tror inte hon tyckte nog projektet var häftigt, men det var ju kanske inte den så varmaste reaktionen att de direkt omfamnade projektet. Just för att den visar en smutsigare bild än den här polerade, romantiserade bilden som ofta kablas ut. Jag tror att väldigt många unga människor känner att de är alldeles för tillrättalagda för att man ska kunna tro på dem. Alltså jag menar den traditionella bilden av Sverige som ofta visas. Och den är ofta monopolsituation eller monopolställning. Och det tycker jag är ett problem på många sätt. Och fotoboken är ju ett sätt att alltså smasha bilden av att Sverige är typiskt och visa på olikhet och liksom olika perspektiv av Sverige. Det handlade väldigt mycket att, om man ska gå tillbaka till Argentina, så handlade det väldigt mycket om att visa att vi är som ni. Och visa att här finns det också problem. Det är inte bara den här socialistiska utopin i norr där alla bara glider runt och äter gräddbakelser. Typ.
Och sen så var utställningen bara att det kändes som ett naturligt steg att fortsätta med. Just för att, som jag sa innan, att det skulle kunna nå fler människor. I projektet så har berättelserna varit väldigt mycket i fokus och inte just den estetiska bilden. Och det tycker jag ofta i liksom den traditionella bilden av Sverige så visas ofta idén om nej men att det handlar väldigt mycket om bildmässig skönhet och inte så mycket om att berätta en berättelse eller visa en livshistoria eller så. Så att där i vårt urval så har vi tänkt väldigt mycket kring att de bilderna som är med i boken ska berätta någonting om personens liv. Eller någon företeelse eller att det ska finnas ett djup i texterna. Och det är också därför den är översatt till så pass många språk. Jag tror vi har, eller ja, vi räknade på att den är översatt till så ungefär 3,5 miljarder människor kan läsa den. Och det är ju häftigt. Eller så, lockande tanke. I och för sig så är den bara upptryckt i 2000 ex. Men ja, det skapade ju möjligheten till exempel att den kom till Ryssland. Och även nu att den åker till Argentina. Tillbaka till där idén liksom skapades.